När man fyller 60, som jag gör idag, så finns det inga fler mål. Har man levt större delen av sitt liv, och det är för sent, sadla om. Men om man har levt ett bra liv, så som i mitt fall, så finns det mycket man ser både framåt och tillbaka på. Man kan fästa sig vid det fina och det sorgliga som varit. Man kan glädja sig åt sin familj och hoppas att ens barn klarar sig. Så får man ju förstås hoppas att de som blir bjudna till festen kommer. Och de som inte blivit det håller sig undan. Ja, hej. Vi landade precis. Ja, jag rakade mig på flygplatsen om du ser när du vet det. Jag sa att jag rakade mig på flygplatsen om du ser när du vet det. Förlåt, jag är lite sent ute bara. Jag står och blickar ut över fälten. Mitt fosterland. Det är fint här, men... Jag får gärna lust att flytta hem, men det blir nog inte helt lätt. Ja, det får väl bli lite av en chock. Men, vi får gå på ett eller annat sätt. Vad sa du? Hallå? Det är ditt fel, inte! Hur är det ditt fel? Det är alltid ditt fel! Alltid mitt fel! Kan du inte ta ansvar själv någon gång? Det går ju inte! Du glömmer bara att tanka! Vad sa du? Det är ditt fel! Det är min storebror. Det är min storebror. Varför säger du ingenting? Men det var ju själva som fan att man måste göra allting själv! Du får lägga av! Där är din brorsa! Gå! Åh, det har läggat bra! Jag sätter på dig, va? Jävligt kul, va? Ja, det är jättekul! Vad är det? Har du sett? Har du sett? Han har samma fan gått hit hela vägen från Paris! Nej, jag har bara gått från stationen. Aj! Själva fick vi motorstopp precis här utanför för att hon glömt att tanka. Man måste göra precis varenda grej själv. Men vill jag just hjälpa mig? Nej, herregud, nej. Nu ska ju vi prata. Va? Så kan vi inte ha någon bästa. Vill du att jag ska släppa på alltihop? Det är ju bro. Vi får ju två sanser inte. Ja, kör du. Bara åka hem. Försäkta. Bryr inte om henne. Vi har lite tid, men nu kan vi kanske få vara. Skynda dig, vi är sena. Länge sedan. Men, har inte far kommit än? Jag står väl och trycker här någonstans. Ja, finns det någon tjänstefolk här eller något? Vi ska jobba här. Någon kypare kanske? Nu är det så här. Jag har lite svårt med såhär nyanställda och sånt. Men jag tänkte jag skulle säga det bara. Tjena! Du kanske inte vet vilka vi är. Där, det är brorsan. Han har två restauranger i Paris. Själv har jag en liten bistro i Sydhavnen. Vi är uppvuxna här, så vi vet hur man hanterar gäster och sånt där. Så om du nu är riktigt duktig så ger du oss rum nummer 19 och rum nummer 9. Så lovar vi inte till chatten, gubben. Du står inte på listan. Va? Har du kollat igen? Mikael Klingfeldt Hansen. Jag får bara faktiskt med att Mikael inte är bjuden. Okej, du...
Lars, lyssna här. Nej, det är från Mats. Lars. Du, okej, okay, ja. Lars. Nu är det så här. Ja. Okej, okay, det kukar ut sig lite ibland när jag dricker, va? Det blev lite slint i fjol. Det blev klagglas för mycket. Det kukar ut sig ibland när jag dricker. Det förstår du väl. Men vi måste liksom fixa något här, va? Alltså, jag har vilka familjer med mig, va? Ja, det vet jag ingenting om. Jag vill bara veta om det finns ett rum eller om det inte finns ett rum. Det finns inget rum. Ja, då vill jag gärna växa ett par år med min far nu, för det är samma. Så vill du ta och fixa ett rum, det är ju mitt jobb, eller hur? Lars, försök få fram ett rum bara så pratar jag med far nu. Okej. Så här. Om vi tog ett av de små rummen, de står ju ändå alltid tomma. Ja. Så ge mig bara rum nummer 19 eller nummer 3. Så ska vi se då. Ska du ta nyckeln? Nej, jag måste stå här någonstans. Ja. Du vet om min syster kommer? Vi skulle ta emot gästerna efter honom. Nej, du kommer. Hallå, va? Om ni inte tar emot gästerna så tänker jag också göra det, va? Det här var sista gången, Micke. Hör du det? Titta på mina armar så långa det blir av allt släpande. Kan inte du hjälpa mig lite, Micke? Hur är du betjänt den? Skulle du kunna vara så hygglig och ta in de här väskorna på rummet, va? Självklart. Ja, förlåt, jag tar in dem. Ja, om du skulle kunna fixa lite bensin också så vi kan ta oss härifrån imorgon. Vi har ju liv att tänka på. Nej, jag förstår att det inte händer så mycket här ute på Vischa. Men det gör det i stan. Oj. Det här måste gå undan. Det är den typ på året, förstår du, va? Ja, men. Där har vi inga. När pappa pratar med tjänstefolket, då kör de som han säger. Och vem pratar du med? Hej Christian! Men gud, alltså, vad stöttar du på honom här för dig? Nej, det var bara... Jag var bara taxichauffer sen. Jag sa till att han skulle få mitt nummer. Om jag hittar listerna. Åh fy han! Hej han fan med! Vi kör om dem, allihop! Gudskelov. Men vi höll på att sätta livet till. Fast, det hade varit en väldigt skönhet. För han var stilig. Det var... Han hittade det. Var det fult om jag ger något nummer? Jag är gärna hemma. Så kan han ligga där och ringa så mycket han vill. Nej, det var kanske inte så snyggt. Är du klar? Nu kommer de. Du har väl inte riktigt? Inte idag. Det var mycket tidigare. Jo. Ställ dig i vakt, nu kommer de! Vi förfader din jävla portret! Kunde du väl ha tänkt ut igen? Jaha, och vad gör du här? Frågar du mig vad jag gör av min egen fars födelsedag, va? Jag är här för att ta emot gästerna. Det är uppenbarligen ingen annan som gör det. Ja, om du inte kan komma på din egen systers begravning ska du inte heller komma på din fars födelsedag. Du tycker inte du ska lägga dig i det där, va? När du själv kommer klinga där sist av alla. Vet du vad, jag lägger mig inte alls i vad du gör. Det har du inte gör som jag lägger mig. Att du inte kommer på din systers begravning. Att du inte ringer till mig när jag förlorar. Att du inte betalar tillbaks vad du är skyldig. Att du inte bryr dig ett jävla skit om någon annan än dig själv, Micke. Det är det jag lägger i. Ska hon börja nu också? Ja. Nej, det här var bra på mig, Christian. Jag drar. Det gör jag fan. Bra idé, Micke. Vi ses. Vill du låna din cykel? Jag kan inte stå här och lyssna på hennes jävla ting. Ja. Håll tyst nu. Håll tyst. Vad tyckte du? Jag ser lite någon som Christian. Du tycker väl att jag har Peters, va? Men det går vi där! Välkomna! Vem är det som välkomnar mig? Mitt favoritbarnbarn Christian! Tjena till farfar! Tjena farfar! Åh nej, det är sen. Igår kan du gå sen. Det är Micke, mitt favoritbarnbarn! Det är klart. Var mår det? Ja, kommer nog att säga ett par ord ikväll. Men det blir ju ingenting för små flickor. Ja, hej farfar. Men Helene, tack så mycket. Det var en mycket fin begravning jag höll för Linda. Gud bevare hennes själ. Ja, tack. Linda. Så är det inte lite varmt här inne? Det hette alltid till när farfar kommer tillbaka till det här huset. Ja, jag tyckte det. Så min fru säger att det inte är så farligt, men det är...
förtjänas en härlig kväll. Det verkar underbart. Det blir en underbart fin fest. Vad fan blir det? Han håller gammal gosse. Du, blir det någon jakttillstånd? Ja, ärligt talat, Mikael, vi får väl hålla oss till jaktsäsongen börjar. Ja, det var bra. Gud. Hallå Christian, din far har bett mig vara hos nästa här ikväll. Går det bra för dig? Det är klart. Underbart! Bengt, hur är du? Hur står vi går det till? Det är förskräckligt. Och vädret, jag vet inte om jag orkar mer. Vet du vad, du behöver en drink. Ja. Kommer. Hallå, kom nu. Får vi klappa. Christian Sörnåsen, vad roligt att du kommer igen. Nej mamma, vad stiller du? Ja, nu tar jag. Ursäkta, men alla gäster har kommit. Vad bra. Tack. Han väntar på dig. Och kom ihåg när jag gratulerar honom. Kom in. Hej pappa, gratulerar vi födelsedagen. Tackar. De väntar på dig där inne. Sätt dig. Det är något ganska viktigt som jag skulle vilja prata med dig om. Ja, vill du ha en konjak? Är det glad, tack. Right. Jo, det är någonting väldigt viktigt. Jag har gått och tänkt på i flera dagar. Nu ska du få höra. Det var två luder, två kupéer. Ska vi inte sitta och skratta åt den gamle far? På hans födelsedag på köpet? Va? Finns ingen respekt med det? Det här måste jag ta upp med mod. Det är ju tvungen till. Vi väntar bara på er. Ja, vi kommer här. Men han sitter bara och skrattar mig rakt upp i ansiktet. Men Christian, får du inte? Vadå, så vi ska sitta här och dra roliga historier medan de andra väntar på oss längre? Men ja, skit i dem nu. Nu när jag äntligen fått tid och lust att prata med min äldsta son. Ja, hur har du det? Jo, det är bra. Jag har etablerat mig i Lyon nu också. Ja. Jag vill inte helt sluta tränga med. Jag tycker du är duktig. Det är du verkligen. Jag tycker du klarar galant. Men du, vad hände med den där väninnan som alltid ringer, va? Kan du inte skaffa några barn med henne? Flytta hem till oss andra sen. Nej, hon ska vara med en annan. Jaha. Ja, men hitta en annan då. Flytta hem till oss andra. Ja, du förstår. Jag börjar bli lite i åren. Och så är det här med mor också. Jag börjar trötta på mina skämt. Det har jag full förståelse för. Vadå? Vad skulle det vara för fel på mina skämt, va? Har du det? Ja, uff. Finns det ingen respekt mer, hör du? Va? Ja, men vad är det? Hur lever livet? Har du hittat den flickan? Nej, jag har ju redan frågan. Kom nu. Ja. Vi kommer, älskling. Kom, Christian. Jo. Det var en sak jag ville fråga dig för, faktiskt. Tror du jag skulle kunna få dig säga ett par ord till din syster? Jag skulle gjort det själv, men då hade jag bara börjat grina. Jag har förberett. Just du har det? Men vad bra. Tack. Ja. Just Mikael är här också. Mikael? Jaha. Ja. Då får vi ta och snacka lite med honom också. De är klara. Ja, Michelle, min flicka. Får jag fråga dig en sak? Ja. Är du gift? Nej. Tror du ska fråga någon annan? Det tror jag också. Jaha. Ja, det var ju min andra son. Just det. Så var det. Du får se. Men, jag trodde gästerna hade anlänt. Jag må han leva ut i 100 år.
Nummer 17, varför då? Jo, det är för att jag skulle ordna ditt barn. Tänk att jag är det. Ett fint vanligt leve på helge! Han lever hippie! Hurra! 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 Och så flyger raketen! Jag vet inte vad du kan eller inte kan.
Men en sak skulle du vara jävligt klar för dig. Jag går inte på fest i de här skorna. Är du helt sjuk i huvudet? Hur vore det om du packade dina grejer själv någon gång? Jag får packa ner alla dina saker, jag packar ner mina, jag packar ner allting till ungarna. Och så vill du att allt bara ska ligga där snyggt och prydligt. Om du nu är så jävla missnöjd varenda jävla gång, så kan du ta din väska och packa din skit själv. Ja, det tycker jag. Det var tredje gången då, va? Som jag skulle flytta till Köpenhamn. Men så flyttade han ihop med Bettina H istället. Bettina H? Ja! Men jag kan ju lika när jag är här. Det är inte heller det sämsta. Igår så fick jag hjälpa till i parken. Och så har jag varit i rådskonditor ett annat tag. Ja, och sen så har ju faktiskt jag sykt i särmen ikväll. Jo. Gör det visst inte. Vad sa jag då? Att du har varit med hos konditorn ett tag. Ja, herregud vad spännande. Att jag har varit med hos konditorn ett tag. Det är väl ganska så intressant. Jag är fan snart ensam och ren omkring här ute, Christian. Ni andra får kring till Paris. Titta på. Ni alla har blivit så stroppiga, tycker jag. Du kan ju inte sitta här och gråta. Nej. Nej. Om du vill att jag ska gå så får du säga det, Christian. Men skulle inte du lägga i badkaret? Jo. Orkar du hjälpa mig? Jag kommer inte åt. Hjälpa dig med vad då? Med att knäppa upp. Titta, jag kommer en snygg. Ska den bara ligga i badkar, tycker du? Ja, det tycker jag. Jag har tänkt på det, Christian. På att den är konstigt för dig. Du som alltid brukar vara den här vilda typen. Som skulle slåss av mig. Ja, och nu är det din bror som är så. Jag menar, du verkar inte ligga med en snygg brud längre. Det här är för att tycka jag är för smal. Christian! Vart är du någonstans? Det var här i det hände. I badrummet. Nej.
bra ändå att hitta ett annat rum. Skulle du gärna vilja det? Nej, det är bara för att jag mår verkligen dåligt av det här. Hör du någon? Hon här i badrummet. Ni är död. Kom, vi tittar. Jag tycker vi ska gå. Nej, vi tittar. Vad betyder det här? En till uppåt. Upp. Kan du inte lägga dig ner? Kan du inte lägga dig och titta uppåt? När man lägger sig ner så kan man ibland se om det finns något ovanför. Lägga mig? Så kan man ibland se om det finns något ovanför. Bra. Försök att titta noggrant upp i taket. Om du kan få syn på ett eller annat tecken eller vågor eller fågel eller en fisk. Fågel eller fisk, det är en lek. Jag tror inte jag förstår det här. Jag letar alltid den. Det är precis det. Titta, hon har en liten fågel. Nej, vad gulligt att göra en så liten. Nej, jag klarar inte det här. Och en till! Ser du där? Där lampan sitter. Det är någonting där. Det är en bil. Vi måste upp till lampan. Man ska inte lägga sig i sina barns liv. Man kan ställa sig undrande inför vad du håller på. Ja, vad håller de på med? Men man ska inte lägga sig i. Om du gör något, så gör du det. Ja, om det är för spillet. Med möjligheter. Så gör du det. För det bästa av allt. Då är det fan i mig. Inte mitt fel. Kontor i alla fall, nu. Alltså nu, med det samma. Vi ses då.
Jag ska ner och prata med min far! Står du kanske inte direkt som en logebroder, men Christian har låtit breven förstå att dina affärer går alldeles utmärkt. Så, ja, nu när han inte är intresserad av rollen så kan du nog förvänta dig att bli tillfrågad huruvida du vill inträda frimurarlogen. Ja, och så hjälper det lite på traven, inte sant? Men först och främst, bete dig som en normal människa ikväll. Håll fingrarna borta från den där, vad heter hon? Michelle, ja. Jag såg gärna liksom att du kunde glida omkring här lite på festen och se till att det blir lite fart på julen. Tror du skulle kunna greja det? Ja, visst pappa. Bra, då så. Vi väntar på oss. Ja, hej, vi behöver nog dricka här borta. Jag har här borta. Ja, där också. Låt oss snabbt, okej? Okay? Hej, har du något i glaset där? Ja, jag har det. Ja. Det vet jag inte om, okej? Okay? Du, här, har du något att dricka? Vi måste få lite bak på julen. Vilken bra tjänst det måste. Du somnade? Ja. Sover inte om nätterna? Bara nu med dig. Mitt namn är Helmut von Sams och jag började som diskare på en av hennes restauranger. Men har nu anställningen som direktör! Det är en helvete att tacka för. Ja, tack. Det är bra att du förtjänar min sida. Och för er som inte träffar mig för, ju visst, ich bin auf Deutschland. Kull, Ruhr, die Stabek. Und Helge, du har också en Stabek. Still going strong. My friend. Mein dänischer Fall. Ordet är ditt. Ja. Tusen tack igen. Och varmt välkomna ska ni vara. Jag är så glad att se er. Varenda en av er. Ja, nu är det väl inget enastående detta med att fylla 60 år. För mig känns det som att det var igår. De senaste förhandlingarna för detta. Enastående ställe klarades av. Och likväl tillbaka till sommaren, 31, att vår lilla familj begav sig upp i trapporna här ute för första gången. Min älskade hustru! Ja, Helena! Mikael! Tvillingarna! Brända allt. Över dessa vackra byggnader. Vi var så fulla av förväntan. Nå, jag stoppar där. Och hoppas vi ska få en trevlig fest tillsammans. Så, låt oss få lite att äta. Och dricka. Ja, men gud så tydligt.
det blir ju ingenting för små flickor. Ja, det är en spänning medan vi framför. Men Bengt, vad sitter du och surar? Ja, i min familj vill vi ha glada gäster. Ja, det var så varmt i bilen. Det var det. Det var väl air conditioning, dumskalle. Ja, men då blir man så torr i munnen. Och det är... Ja, det är påvagligt. Men då tar man sig bara en drink. Va? Skål. Ja. Utsökt hummersoppa, må jag säga. Det är en laxsoppa. Är det laxsoppa? Jag tycker mig känna en anstrykning av hummer. Ja, men vi smakar en bra soppa. Ja, tomatsoppan. Ja, säkert på det, tomatsoppa. Klockan är ju lite i sju och jag skulle väldigt gärna vilja utbringa den första skålen. Det är väl en av min pick som hälsar sån i huset. Är inte så, herr Toastmaster? Jag vill ja. Men innan jag börjar vill jag gärna få ett tag för min gamla far. Jag har förberett två tag. Och du får välja själv vilka det blir. Det ena är grönt och det andra är gult. Oj. Ja. Det har en gult. Grönt. Grönt. Thank you.
Christian, du var ju den första. Men nu är det min tur. Elsa, ha den äran på födelsedagen. Det är Helge! Ja, räckte mig, vad säger han? Han säger att det är Helge som har födelsedag idag, farfar. Ja, det där är farfar, mitt i prick. Helge. Min son. Min förstfödda. Du har ju med åren gått blivit en mycket stor pojk. Du kan nog tåla att höra en historia från de sju haven! Ja! Jag måste gå. Jag minns en gång för många år sedan. När Helge var en liten pojk. Han hade knappt upp till bordskanten. Han kom till mig och sa att han hade problem med det motsatta könet. Ja, du får förlåta mig att jag avbryter dig mitt i ditt tal, farfar. Jag ville bara säga det att jag hoppas att ingen av er tog det Christian ni sa på allvar. Han är min bror och jag är mycket fäst vid honom. Jag älskar honom. Men det han sa var naturligtvis inte sant. Ja, det skulle vi ha varit första att känna till, eller hur? Ja. Och förlåt en gång att jag avbröt min farfar. Det var bara för att jag fick en sån. Förlåt. Helge, min son, min arvstagare. Du har ju med åren gått ut en stor pojk. Och du kan nog tåla att höra en historia från Sjuhaven. Ja! Yeah! Han valde en gröna. Det gjorde han faktiskt. Då var det väl för den saken. Nej, jag kör från mig. Ja, det var väl slutet. Jag tar väl en taxi till Köpenhamn och sen nattflyget. Jag måste bara ta förväl om jag har en först. Men okej. Vad sa du? Hallå? Jag tog hopp i min bärs. Hej Kim. Hej Christian. Jag vill bara komma förbi och säga hej. Jag måste med ett flyg. God morgon Christian. Jag mår fint. Du mår fint säger du. Då får man gratulera. Jo, jag hörde dig över högtalaren och nu har du hållit ditt tal. Och så drar du bara. Men då är ju slaget förlorat. Inte ett skit för helt. Slut. Är du full? Annars kan jag inte laga mat, Christian. Det vet du. Hur länge har vi känt varandra egentligen, va? Jag måste verkligen gå. Det är det inte ända sen första klass. Du är min barndomsvän. Vi pallade äpplen nu. Hela den här tiden har jag gått och väntat på det här. Och så sticker du bara från din far som du låg tillbörda ner. Mellan dig och din syster. Vad är det du försöker säga? Att nu, klockan kvart över 7, så kommer din far och ger mig tid till huvudrätten. Så säger han, det verkar min själ som om maten smakar. Som man brukar säga. Och så allt som det alltid varit. Slut! Ge mig 2 minuter bara så får du se själv. 2 minuter. Ja. Fortsätt. Älskar jag ta. Men det är härligt. För man glömmer så snabbt. Jag menar, hur många det tal som man har hört hela sitt liv minns man egentligen? Ja, det kan nog vara så underhållande, vemodiga, gripande, hjärtskärande, sorgliga, deprimerande eller ja, pinsamma för stunden. Men när talet haft sitt ögonblick
och skålandet och applåderandet har tagits vid, så har ju talen och det mesta fallit i glömska. Då är det naturligtvis förargligt om nu den högtärande talaren tycks ha haft något viktigt att säga. Det var en fin förrätt. Jag tror min sand gillar den. Tack. Men jag trodde du hade gått, Christian. Låt mig få en gammeldans till mig och min son. Den satt där den skulle du. Tack, ta dig en själv nu innan du går. Jag skulle gärna vilja växla ett ord med dig. Bara ett ord bara. En av fyra ögon. Noah, bra du? Det är bra. Jaså, är du säker? Då förstår jag nog ingenting. Det måste vara något fel på minnet, men det är väl åldern. Vad menar du? Jo, det där som du tog upp där tycker jag mig inte alls kunna komma ihåg. Du får nog hjälpa mig, Christian. Vad var det som hände? Du får nog förlåta mig, det var säkert jag som minns fel. Men gud, nej. Står nog inte här och ursäkter. Ja, men då finns det ju verkligen anledning att bli orolig för din skull. Det behöver inte vara, det kan jag lova dig. Jag har känt mig lite i gängorna på sista tiden. Du vet, mycket att stå i. Det här med min syster. Nej, glöm det, låt vara. Nej, för det du tog upp där, det är ju kriminellt. Det är ju allvarliga saker. Ja, då måste vi ju kontakta polisen. Det behövs inte, jag lovar, det är inte nödvändigt. Jag har känt mig konstigt på sista tiden, du vet. Svårt att sova. Nej, men hur går det för dem där inne? Jo, det går nog vars. Oroa inte om det, du. Vi är ju sansade människor. Vi tar nog lite mer till för att skaka om dem. Tänk inte på det någon mer. Ja. Jag får väl önska dig en trevlig hemresa då, Christian. Det var fint att du kom. Ja. Vi väntar väl på mig där inne. Michel, kan du komma hit ett slag? Och du, Pia, kom hit. Jag vill prata med er. Det är Christians kväll ikväll. Så nu snor vi bilnycklarna. Är ni med? Va? Vi? Snor bilnycklarna. Ingen kan ta sig härifrån utan bil. Vi är långt ute på landet, totalt isolerade. Fattar ni? Ja. Nu ska de fan i mig till hela menyn. Oxstekt, tranbär, brickor ut om 7 minuter! Vi ser som oss som sitter här att vi har
Brown, va? Du har visst kommit helt fel här, va? Djupens skymning. I don't understand. You speak English? Oh, this is a private party, okay? You see, no guests here, okay? Private party, no guests. I'm invited, I'm a guest. Yeah. Can you... Vänta ett ögonblick. Listen, we don't need any music, okay? No trumpets, no music, so... you need to go home now, okay? Go, I give you 500 and you can go home, okay? What? No music, okay? No music, it's... Listen. I'm invited. I'm not here to play. Can du bara... Vänta ett ögonblick, okay? You're Helen's brother. Jag vet inte hur du känner min syster. Och jag vill helst inte veta det. Hi, Helen. Excuse me? Fan, jag saknat dig! Helen! Happy. Hi. So happy you came. Vad håller du på med, Micke? Vad fan snackar du om? I don't know, he's trying to throw me out. Hey, hey, hey! Vad fan håller du på? Men, kan inte du bara dra åt helvete med dina löjeväckande puffasoner nu, Micke? Kan väl inte komma? Släng ner dig med pappas 60-årsfestspel. Men så där, apa! Du står väl inte här och kallar Gobatka för apan, va? Lägg av. Jag orkar min själ inte höra på din skit längre, nazistsvin! Men, det var dunsta, jag har koll på det, okej? Casanova, om jag får säga det väl. Tricket är att när sommaren kommer så ska du gå ner till grosshandlaren och köpa en redig bakpotatis. Sen ska du gå ner till stranden och stoppa ner bakpotatisen i badbyxor. Då kommer det farandes hela bunten! Ah! Gammalt sjökaptens trick! Och sommaren kom ju. Och Helge kom ju till mig och helt miserabel. Fungerade inte, far. De bara tittade bort. De skrek åt mig. Missfoster! Abel! Då sa jag min son. Det är en mycket förståelig situation. Du skulle ju ha
stoppat ner bakpotatsen där fram och inte där bak! For he's a jolly good fellow, for he's a jolly good fellow, for he's a jolly good fellow. Sista. Nej, jag skulle tala förut. Vi är här för att fira helgeppans 6-årsdag. Och inte på grund av någonting annat. Så om jag glömde det där, så vill jag gärna försöka gottgöra mig. Genom att utbringa en skål till min far. Som alla kan fatta glasen och ställa sig ut. Bra där, Christian. Lojal son som alltid. Skål! För den man som dödade min syster. Skål för den mördaren. Men vad gör du? Nej! Släpp mig! Släpp mig! Nu ska du lyssna på mig, okej?
när du förra året lovade mig guld och grönskogar och du kom till mig om natten i tid och otid. Och nu kan du inte ens en gång hälsa. Vad fan, Jeppa? Hur är min fru med mig? Din fru? Du, jag tänkte... Va? Lite lustigt om plötsligt blir du så viktig. Du vet att du blev en barn, eller hur? Va? Ja, men det var väl inte du grubbla över. Jag har ju fått avlägset, eller hur? Tänkte bara att du skulle veta det. Du kan bara lyssna på mig i 6 sekunder, okej? Okay? Det är min fars 60-årsdag. Min gamla fars 60-årsdag. Och nu håller det på att gå fullkomligt åt helvete, va? Har ni möjligtvis sett mina bilnycklar? Nej, nej. Jag har fan inte. Jag letar lite här. Jag blir djupt deprimerad, men jag inte kommer hem. Det kan jag tänka mig. Bengt, för helvete, skulle du kunna vara så hygglig och dunsta? Ja, visst. Men tack. Jag hörde ju det. Okej, nu. Jag tycker att du tar och packar en grej och drar den ifrån. Här, du får en 500. Ja. Ja, du får en 500. Du har jobbat med, va? Så tar du det här. Va? Alltså, du är lika sjuk över som din pappa. Vad är det du vill, min pojk? Jag vill bara sitta här och njuta av maten, precis som alla kan. Varför då? Ja. Tänk nu, jag också skulle säga ett par ord om hur sjuk du var som barn. Hur du stal det andra glada barnens leksaker, eldade upp dem medan de såg på. Ja, vilken rutten person du alltid har varit. Jag kunde ju också säga någonting om din far och mor på sin resa till Frankrike för att hitta ett vilohem för en närklena. Där du fick ligga, lika sjuk i huvudet som du alltid har varit. Jag kunde ju också säga någonting om din totala brist på talang när det gäller kvinnor. Vackra kvinnor du bara lärt på din näsa förbi år efter år, för det finns så fruktansvärt lite stake i dig, Christian. Just det.
lämna hon så mycket som ett vykort, ett brev eller någonting. Nej, det gjorde hon av märklig anledning till alla oss andra. Och det var hon sina skäl. Ja, för du försvann ju bara bort från allting. Så som du brukar göra. Bort från din sjuka syster. Jag minns det dagarna. Hur hon satt här vid bordet och får upp varenda gång telefonen ringde. För hon trodde det var du. Men det var aldrig du, Christian. För du var som vanligt bara upptagen av dig själv och dina egna sjuka fantasier. Din mor tycker du ska gå. Men jag håller nog inte riktigt med henne. Nej. Jag tycker du verkligen ska stanna här. Och riktigt känna hur det känns att ha spottat sin familj rakt i ansiktet. Så föreslår jag att vi alla återvänder till bordet. Mina damer och herrar, ich habe Hunger! Nu har ju denna familj inte för vana att hålla sig till talarlistan, vilket gäller inte minst dig. Fan. Ja, men vi har en här ikväll som uppför sig exemplariskt. Om dagens jubilar är min dänische vatten, så är Elsa min dänische moti. Allas vår moti Elsa. Ordet är ditt. Ge den en applåd. Jag har rest med för att tala om hur mycket jag sätter värde på att ni har kommit hit idag. Men också för att säga ett stort tack till min man. Med din omsorg för din familj har du gett mig allt en hustru kan önska sig.
så tänkte jag också passa på att tillfälle på att säga ett par borgerliga ord till mina tre barn. Det är fantastiskt att se hur ni har klarat det. Mikael, familjens Benjamin, inte för att vi har sett så mycket av det. Först var det internatskolan, sen var det skolsköpet och kockskolan i Schweiz. Nåja, kock har du inte blivit, men än kanske det inte är för sent. Det har jag i alla fall skänkt oss två härliga barnbarn. Och så självklart ett stort tack till din lilla Mette. Helene, familjens sammanhållande kraft. Det är du verkligen, Helene. Att du till slut hamnade i antropologin tycker jag är spännande. Även om far och jag kanske hade gått och hoppas på juridiken. Ja, ja. Och i det sammanhanget vill jag säga hjärtligt välkommen i familjen, Gonzales. Mamma, han är inte kvart Kaj. Ja, ja, ja. Välkommen, Kaj. Så är då turen kommen till dig, Christian. Du har alltid gått din egen väg. Ett kreativt barn, kan man säga. Jag trodde alltid du skulle bli en riktigt bra författare en dag. När Christian var liten hade han en trogens följeslagare i Snutte, som inte existerade. Men Snutte och Christian var överens om allting. Om det var något Snutte inte brydde sig om, ja, då brydde sig inte Christian om. Men kära Christian, det är viktigt att kunna skilja mellan ditt och verkligheten. Jag förstår mycket väl att du kan bli arg på far ibland. Det har jag själv kunnat bli någon gång ibland. Men det är sådant man får klara av på tu man hand. Att berätta den där sortens historier som du har berättat för oss ikväll, det är kanske ändå lite mycket av det goda. Christian, jag tror att Snutte har varit tillsammans med dig. Och jag tror att ni två har gjort det väldigt ledsamma. Därför tycker jag att du borde resa dig upp och ge din far en ursäkt. Det har du inte ont om att be om ursäkt, Christian. Kan du vara så snäll och resa dig upp nu? För helvete, Christian! Alltså, jag är helt sjuk i huvudet, va? Christian? Jo, får se. 1934. Kom du, man. In på pappas kontor och såg din son på alla fyra och din man utan att säga ursäkta att du vill se din son på det viset. Ursäkta också att när han bad dig att gå så gick du ut i dörren utan att tvivla. Ursäkta också att du är så förrutten och försjunken att jag hoppas att du dör av det. Ursäkta också att ni alla är sådana svin att ni sitter här och lyssnar på hennes hycklande piss. Ursäkta oss att din man har i 30 år! Christian, kom här, nu drar vi härifrån! Jag vill bara prata färg för mycket! Nu följer du med. Får jag bara prata färg? Nu, du... Det är så jävla kört, Christian! Alltså, gå in! Jag vill bara prata... Nej, du ska ut här! Får jag bara säga dig sånt? Vad är det om då? Du kommer inte oss från sig, Christian! Så du vet inte ett skit om någonting! Eller gör du vad? Vad? Släpp bort vattnet! Du är sinnessjuk! Det är ju inte det här! Nej, inte det! Han kommer fram inte in igen! Fan! Oh,
kom! Du vet mycket väl. Where is your brother? Jag vill inte prata med han var med Peter. What? Don't, don't. Vad har du gjort med honom? Ta det bara helt. Okay. Jag har pratat med Christian. Han är skitledsen för allt som har hänt och annat. Så, okej. Okay. Mm. Säkert. Ja. Yeah. Så det ska jag ta det helt. Ja, okej. Okay. Vi kan väl gå in och prata med det senare. Ja. He probably tucked into bed and kissed him goodnight like the little brother you are, right? Vad är din problem? Bitch. Va? What? Vad säger om det där? Bitch! Lägg av, Micke! Sluta då, Micke! Lägg av, Micke! Sluta då, Micke! Vad är det? Lägg av, Micke! Sluta du fan med uppe! Hör vad säger! Släpp honom! Du är fan inte riktig i huvudet. En härlig
To your brother. Vad säger du? To your brother. Jag orkar inte skåla med det där. What does he say? Sluta nu, Micke. Hörru, varför reser du inte upp själv och håller tal, va? What? Speech! You want a speech? Don't tell me, fuck! Nej, hörru! Ja, vi är på G nu. Ja, jag tänkte mig, det måste bli lite raj på festen. Ja. Jag tänkte mig att vi skulle ta och sjunga en liten visa. Ja. Är ni med? Ja! Är ni med? Ja! Så vill jag bara säga, vi ska dansa runt i hela huset, in i alla rum, vi ska dansa ner till sjön, vi ska dansa upp igen! Och helg, vi kommer inte stanna förrän du har tappat andan. Vatten, mulle och ena, vi gör det nu och det är idag. Thank you.
läsa andras brev. Kära den som finner detta brev. Såg henne upp i skogen. Du såg inte henne upp i skogen, Christian! Christian, hon är död! Du måste att jag behåller. Behåller? Jag tycker det är viktigt att behålla sådana saker. Ge mig brevet. Man ska behålla sig själv. Man ska behålla sig själv. Det står att hon saknar dig. Allting står där, Christian. Det är Helena som har hjälpt dig i 3 år. Jag tror fan Helene är rädd för dig. Min syster är död. Min andra syster är också död. Ska vi sjunga det? Helene, hon är död idag. Det är hon ju och det är hon. Christian, sluta! Helene, hon är död idag. Men varsågod, herr Toastmaster. Ja. Jag älskar dessa familjetraditioner. Som alltid efter fängdansen så ligger det en lapp med ett hemligt tal vid Toastmasterns glas. Och det gör det även idag. En man ska uppmana sin syster att läsa en brev för sin far. Mikael.
Mikael. Bara låtsas som att han inte finns. Det är från min syster. Kära den som finner detta brev. Du är nog min syster eller min bror. För ni är i alla fall bra på att leka. Det bränns. Haha, nej. Jag förstår mycket väl att det måste kännas tråkigt att hitta mig så här. Men det är nog inte så tråkigt för mig. Jag vet att ni syskon är glada och underbara människor. Och att jag älskar er. Och jag tycker inte att ni ska tänka på mig. Till dig, Christian. Min älskade bror. Som alltid har funnits hos mig. Tack för allt. Jag vill inte dra in dig i det här. Det älskar jag dig alldeles för mycket för. Och du, Helene. Och du, Mikael. Tackar dig. Pappa har börjat våldta mig igen. I alla fall i mina drömmar. Och jag orkar inte längre. Nu ska jag bort härifrån. Och så har det nog alltid varit tänkt. Och jag vet att det kommer att förmörka ditt liv, Christian. Jag har försökt ringa dig. Men jag vet ju att du har mycket att stå i. Jag ville bara säga att du inte ska vara ledsen. Jag tror att det är ljust och vackert på andra sidan. Och jag längtar faktiskt. Men jag är såklart lite rädd. Rädd för att ta farväl utan dig. Jag älskar dig för evigt, Linda. Jag har ingenting i glasen, hörni. Låt oss få lite portvin. Kan jag få lite portvin? Jag kan få skåla med min dotter. Kan jag få lite portvin? Så jag kan få skåla med min dotter. Men skicka lite portvin då! Men se för helvete och skicka lite portvin då! Va? Vad glor ni på? Kan jag få be om en liten gnutta respekt? Jag har fan med aldrig varit med om maken. Är det mitt fel att jag fick en sån hoper odugliga unga? Jag har aldrig riktigt förstått varför du gjorde det. Aldrig riktigt förstått. Varför gjorde du det? Ni var inte värda bättre. Sina fördelar att vara toastmaster. Om jag ska vara ärlig så är allt detta nytt för mig. Jag är
upprörd av situationen. Jag är säker på att vi allesammans är där. Men jag ser det ändå som en plikt att följa denna middag. Ända till då. Därför föreslår jag kaffe, dans och musik. Varsågod. Jag tycker inte så mycket om stora hus. Jag tycker om att gå promenader, äta jordgubbsglass och lägga det bränns. Jag tror det är ganska vackert där. Vart? Det är vackert. Jag följer med. Jag ger mig av snart. Kom till. Vad är det? Du måste ge dig iväg. Det tar aldrig slut. Vad är det som aldrig tar slut? Det tar slut! Linda! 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 Ska jag säga att jag ställer en bil lite mer upp där? Okej. Skulle jag kunna få ett glas? Fiskar? Är du okej? Hjälp! Helene och Batikai ska dansa. Fion, tycker ni ska gifta er?
henne! Och nu rör du dig inte ur fläcken! Jag vill inte höra på din jävla skit längre! Va? Du har sett dina barnbarn för sista gången! Hör vad jag säger! Vi ser dem aldrig igen! Vem? Ola! En sån jävla familj, va? Är det helt åt helvete? Alltihop. Vi säger att du ska ligga stilla, va? Det är ju jag! Kolla på mig! Det är jag, Micke! Det är lilla Micke, va? Det är lilla! Sitter du och kokar upp dig med servitriserna? Ja? Håll käften nu, Micke! Ät din mat bara! Jag har inte kokat upp mig med servitriserna på många år. Jag är fortfarande svag för kvinnors frestelser.
förstår tidpunkten innan val. Så här, frukosten. Jag ska försöka fatta mig kort. Jag förstår nu att när ni nu alla snart packar upp era saker och åker härifrån, så är det sista gången jag ser er. Jag inser mycket väl också att det jag har gjort med mina barn är oförlåtligt. Och att alla ni sitter här runt bordet, mina barn i synnerhet, att ni får hata mig för resten av livet. Men jag vill ändå säga det. Att jag har alltid älskat er. Jag kommer alltid att älska er. Oavsett vad ni ägnar er åt. Det var i världen ni befinner er. Till dig, Isia, vill jag bara säga att det var bra kämpat, din pojke. Fan Christian, du, kan vi inte hyra in dig som talare va? Vi är på jobbet så det blir lite fart på julen. Nej, du får 500 i timmen. Ja, det synkar bra. Nej, det what you are, unforgettable, though near or far, like a song of love that clings to me, how the thought of you does things to me. Never before has someone